Det här inslaget görs i samarbete med Stars and Stripes, Holmgrens bil, Bergösa ljud och bild, Blomsterkiosken och Galliarden. Det sponsras av WIP, VIP, Kompani 56, Nordic Frames och Skylt och Dekor. Kära tittare och lyssnare, KK-an här tillbaka och jag sitter här med en av våra hjältar, Mattias Granlund. Välkommen. Vi visste ju redan om Mattias att du hade kontrakt, men idag fick vi i alla fall se dig på scenen. Hur känns det att ha kontrakt över nästa säsong? Det känns fantastiskt, det är riktigt inspirerande. Det är inte svårt att gå till någon träning någon dag. Nej, man är så taggad nu på sommarfysen så den går ganska lätt faktiskt. Även om det är tungt att springa intervaller så ser man ju, man ser möjligheterna där. Det är bara kul. Har du trivs i klubben? Det har vi ju förstått. Hur trivs du i staden? Ja, men det är helt fantastiskt. Jag och min flickvän trivs hur bra som helst. Helt underbart att höra. När du tänker på SHL nu, vad är det för tankar som du har? Det ska bli jättekul att möta alla de här storlagen, eller man kan säga, och få möta Skellefteå och som man har spelat i sina ungdomsår. Vad tror du om jag säger att vi ska ha respekt, men inte överdriva respekt? Ja, det hade vi förra året också. Det är samma sak som man har respekt inför, men sen är det bara ute och köra. Det är ingenting att, tänka på då. Tror inte du att vi kan överraska med våran fart i SHL? Ja, det tror jag absolut. Med Miros fys så bygger vi upp det jävligt bra i sommar och så vi kommer att chocka dem lite grann. Har du någon hälsning till alla supportrar där ute? Ja, ska vi se fram emot vintern. Då får ni köpa säsongskort där så blir det jäkligt kul. Då tackar vi för detta, Mattias. Ja.